söndag att han ringde på dörren med. Där stod Alan Jackson och Hank sa, hey you please come in. Han sa, my car got some problems on my way to truck parken. Lite nervös och själven sa Hank, oh you, oh you. Jag hade Alan på kaffeslabbet ras och konomi syns att där var stas. Fote kaka och sält mobil, kanske another cup men till inte väschen. Take a trip.